det som är utmärkande för gymnasietiden och som jag tror blir mer sen vid högskolan också, det är det individuella ansvaret. Liksom så här, mycket tiden disponerar du själv. Man märker mycket att det är liksom, skillnad från grundskolan, typ där blev man tvingad, man blev nästan matad med uppgifter och de skulle liksom verkligen bussa på en vad man skulle göra. Men här är det liksom typ så här, du får mer en uppgift, du får en deadline, sen så får du göra den lite, disponera tiden hur du vill liksom, och det tycker jag personligen är väldigt skönt. Om ett år så sitter jag gärna utomlands i USA. Jag hade tänkt att ta ett sabbatsår. Plugga hade varit kul om man hade fått liksom plugga lite strökurser så som man skulle velat själv. Alltså typ så gå i college hade varit... Det verkar väldigt coolt, så jag vet inte om det var en bild som filmer har byggt upp. Men... om 5 år har jag säkert gått ut mina studier på högskolan eller universitetet. Gärna Copenhagen Business School. Och sen så, ja, som 5 år har jag nog gått ut där nu och vid det här laget och antagligen har en egen lägenhet någonstans. Kanske i Köpenhamn och ja, söker jobb eller redan har ett jobb.